Oj, här har vi en anka som är ute på en utflykt. Jag befinner mig på Kungsholmen här, en vacker park mot Vasastan. Kom ner för den här trappan. Det här måste vara paradiset för alla ankor. Det är i vattnet. Det här är inspelat sista onsdagen i maj månad år 2017. Klockan är strax 15. Här går motorleden mot stan på andra sidan vattnet här. Här är en motionär som sitter och som springer. Ankorna simmar vidare. Jag är den som sitter här och tar det lugnt. Det är den 31 maj år 2017. En vanlig onsdag eftermiddag, arbetsdag idag. Och lite längre bort här, till vänster, har vi en gunga. Några barn håller på och leker, gunga. Det här är den absolut bästa tidpunkten på året. Precis när grönskan börjar blomma ut. Titta på träden här. Då så, då ska jag avbryta inspelningen. Inspelat 31 maj år 2017 av Gagari på Kungsholmen, Stockholm. Klart slut. Nu har alla ankorna gett sig ut på för att simma här. Grubbens trädgård heter det här. Kungsholmen, Stockholm. En onsdag eftermiddag, klockan är strax 15.30. Gagarin här. Den 31 maj år 2017.
Lite längre bort har vi några som kör kanot. Paddlar, två. Plötsligt